Bestäm med två decimaler roten ur tre. Ja, när vi bestämma med två decimaler roten ur tre så måste vi använda räknare eftersom det inte blir något heltal. Så då går vi till räknaren. Jag tycker om att använda den här räknaren. Det är en Casio FX CG50. Det är en grafritande miniräknare som är tycker jag, snabb. Men den är i vissa kurser kanske lite överkvalificerad. Här då så har man det här rotentecknet här uppe. Så när jag nu vill ta roten ur tre så ska jag trycka för att få det här tecknet. Och då måste jag välja att trycka på SHIFT först och sen välja att trycka på den här knappen. Då dyker... Nu ska vi se om jag får det att fungera här. SHIFT först och sen den där knappen. Då dyker rotentecknet ut. Och så skriver jag roten ur tre och så trycker jag Execute och då säger den här räknaren att svaret blir roten 3. Ja det stämmer ju eftersom att det är ett decimaltal och inte ett exakt tal. Så försöker den här att svara exakt. Då finns det den här knappen jag kan trycka på så får jag den som decimaltal. Och med två decimaler 1,73. Och då ska den inte vara exakt lika med där utan då ska vi göra så här. Ungefär lika med 1,73. En annan räknare ser ut så här. Och här så har vi det här rotentecknet här och ni har kanske rotentecknet på någon annanstans på er miniräknare. Men om jag skulle räkna den här uppgiften med den här räknaren så trycker jag på den knappen så dyker roten ur direkt upp och så skriver jag roten ur 3, Trycker och då får jag svaret 1,73 i displayen.